Albonos. Men kan också varva det mot ett par, göra ett par riktigt enkla misstag. Joakim Rönnemo tar sig förbi, 1-2! Mot Albornoz. Knut på sig själv. Istället Bromma pojk. Stöter på. Eriksson. Chade. Rönnemo. Albornoz. Guys har inte alls kommit upp till det som... Albornoz. Chade signalerar i bortre delen av straffområdet. Lyfts upp mot Andrea. Och är den som går högst upp på topp. Där ser vi också statistiken. Matchen igenom 52-48 i